Hej, jag heter Lukas, jag går i 3B. Jag skulle vilja visa lite platser i Sverige. Vi börjar med Lindab Arena i Ängelholm. Nu går vi hit. Ska vi se, här har vi Lindab Arena. Det är där Rögles idrottshall. Och sen vill jag visa Väla i Helsingborg. Nej, något inte Väla. Där är ofta mycket folk och det är en sån där många butiker och sånt. Och sen har vi Ikea där bredvid. Ja, och sen vill jag visa Globen i Stockholm. Där är ofta stora finaler och sånt som brukar utspela sig där. Vi ser den i 3D. Så ser den ut, Globen. Den är rund. Mycket rund. Ja, sen vill jag visa Öresundsbron mellan Danmark och Malmö. Vi ska se om vi har Sundsbron. Ja. Man kan åka både från Malmö till Köpenhamn och från Köpenhamn till Malmö. Och sen, sist men inte minst, Manhattan i New York, USA. Det ligger långt borta från Sverige. Nu ser jag. Här har vi det. Det är ofta mycket bilar och många grejer. Mycket träd och sånt. Ja, då tackar jag för mig.